Då var det dags, Jonsson. Ja. Hur känns det? Det känns faktiskt spännande, måste jag säga. Kläder är ju ändå alltid väldigt trevligt att få. Ja, precis. Han ska nog in här i den här... En elementkarusellen vi har. Ja, exakt. De är ju vår samarbetspartner i det här programmet. Mm. Och det är återigen, så kan ni använda er av RMM20 för att få rabatt på hemsidan. 20%. Mm. 20 är prollen. Så nyttja det. Bra. Och Jonsson, ja. Nu är det dags. Du får kliva åt sidan den här gången. Ja. Så tar vi över och så tar vi det över. Det känns speciellt, men jag gör det gärna. Jag kliver åt sidan. Ha det bra, vi ses. Och då ska jag och Jonas då fortsätta den här showen. Vi tänkte gå iväg nu till datorn och sen så sätta oss och slänga upp lite på de grejerna vi vill då att Jonsson ska pyntas med. Ja, exakt. Man säger så. Så att vi sätter igång direkt. Ja, det gör vi. Okej, då var det dags för mig och Jonas att slå oss ner och smälla ihop 4 stycken outfits till Jonas. Yes. Nu är vi ska få Jonssons kropp till befogen och bara smälla på kläder egentligen. Exakt. Det är det han har gått med på, så nu ska vi se här. Och det här är sista, det är spännande. Jonas har varit med om det här, jag har varit med om det här, nu är det bara Jonsson kvar. Ja, jag tror nog att jag kommer gå på lite så här wildcard, sånt som jag tror att Jonsson kan liksom, ja, vad ska man säga? Jag är ute efter något i skinn. Ja. Det tror jag kan passa faktiskt. Någon slags skinnjacka. Mm. Och de har ju fan snygga skinnjacka här. Ja, verkligen. Det tycker jag är snyggt dock. Ja. Till den här. Den här cool. Ja, den här tror jag kan bli något faktiskt till Jonssons... Men jag har en liten speciell idé om hur jag vill att han ska använda den. Okej. Så att, men det vill jag hålla på. Ja. Jag vet en annan grej, så det är cargo pants. Såna där är coola. Ja, men Jonsson tycker inte om det. Typ någon sån här då, tänker jag mig. Mm. De var ganska snygga dock. Ja, faktiskt. Lite coolt. Men exakt, någon camouflage ska han få. Det tänker jag mig. Och 102 stycken glajer. Det är perfekt. Mm. Ja, det finns oändligt med glajer. Ja, garanterat. Jag skulle vilja att Jonsson har... Såna. Golf. Ja, såna här. Ja. Eller? Jo, de här tror jag skulle passa perfekt till vad heter min outfit. Ja, med skinnjackan. Ja. Garanterat. Men vi kommer inte visa allt. Jag vill inte för mycket. Nej, exakt. Så vi tänker väl att vi kommer sitta här och pilla ihop 4 stycken outfits. Mm. Och sen så får ni se dem sen när han går upp och ser dem. Ja, exakt. Ja. Oj! Sådär! Nu är det dags igen! Vi ska äntligen få se Jonsson i pläden som jag och Kulan har valt ut. Ja, just den här har inte Jonas valt, utan den här har jag valt. Precis. Jag vet inte hur Jonsson ser ut, men jag tror att han nailar den här med galans. Ja. Ska jag berätta vad den handlar om? Ja, beskriv den. Den här outfiten kallar jag efter PH. / influencers / Jocke Boy. Va? Okej. 1, 2, 3, välkommen in! Mr... Åh! Oh! Åh jävlar. Oj. Ja, han ser ju slivig ut, det måste man säga. Ja, shit. Och sen här. Ja, i smyckarna, ja. Det får man inte. Detalj. Ja, detalj, ja. Ja, det där är ju detalj. Jag har en fråga. Kastade du kulan? Ja, självklart. Det är klart att, det är klart att jag kastar kulan, för fan. Kanske hem vi... släpp den på 50. Då har vi alltså, vi har läderskorna, kamouflagebyxorna tajta. Det är Jonssons svaghet också. Ja, så det är mitt, eller ja, det är motsatsen, det är mitt kryptonit. Kryptonit, ja. Just det, kryptonit, ja. Så har vi läderjackan, någon lite för lång t-shirt. Ja, exakt. Och så är vi hemma. Ja. Oftast är det så här, efter PH så kommer de in ganska casual, men sen efter hela grejen och det när kändisskapet börjar ta fyr, då börjar man så här. Ja. Är det bekvämt? Nej, det är det inte. Alltså fan, du vet de här, jag har liksom ingen plats för bollarna i de här brallarna liksom. Intressant. Det är det som gör att tajta byxor är mitt kryptonit liksom. Alltså jag kan tycka det är snyggt, men det är bara så jävla oskönt alltså. Inte så bekvämt kanske. Nej, det är inte så bekvämt. Det är någonting som har varit viktigt för de här grabbarna innan, med att det ska vara bekvämt. Mm. Jag måste ändå hålla med om det. Alltså jag tycker att det ska ändå vara bekvämt. Mm. Jag har ju mycket lösa kläder bara.
det är bekvämt. Mycket luft. Ja, alltså jag tror aldrig jag känt mig så här obekvämt som jag gör just nu. Alltså. Det är bara, alltså det är helt sjukt. Alltså jag måste jävla dåligt att ha det här på mig. Men storleken tyckte jag passade ändå. Ja. Alltså ja. Jackan satt bra liksom. Den ska vara lite tight så. Ja, ja, exakt. Vad gör jag nu? Ska jag rätta? Ja, vad får du för betyg? Ja, alltså det beror på, vad är det jag rättar? Om jag ska rätta utifrån att det ska vara en PO-outfit, ja, då är det ju 10 av 10. Yes! Alltså det är det ju. Yes! Men om jag ska rätta det utifrån hur jag själv mår när jag alltså har det här på mig, ja, då är det fan på en 1 till 10 så kanske det är, ja, men 3. Mm. En svag 3. Ja, men jag är nöjd med alltså 10 jag fick, ja, men lyssnar inte så mycket på andra. Nej, nej, men det är, så kan du väl göra. 3 poäng. Ja, 10. Ja, fan, nu jag hoppas jag att det blir någonting lite mer soft. Ja, men spring in i byssan då, så, okay, så ses vi snabbt. Hejdå. Det här är, vad heter det, en outfit som jag skulle vilja förklara så här. Mm. Det är en kille som jättegärna vill ha en motorcykel. Okej. Okay. Men han har ingen motorcykel. Okay. Men han klär sig som att han har en motorcykel. Okej, okay, så en biker. Ja, exakt. Ja, utan motorcykel. Ja, egentligen en biker utan motorcykel. Ja. Det är intressant. Ja. Ska du in någon? Välkommen in. Biker utan motorcykel. Wow! Jäklar. Wow. Det här. Wow, vad hände med mobilen? Siri, ja, reagerade Siri också. Siri på... blev helt vild. Jag tänkte väl det. Jävlar. Ja, kolla. Grejen med den här outfiten också är att han har en läderjacka. Han har aldrig någonsin på sig. Nej. Okay. Han har den bara. Varför? Så här... Hur kommer det sig? Nej, för att det är... han har inte mot cykeln. Nej, exakt. Nej, jag fattar. Ja. Att han behöver egentligen aldrig ha på sig. Vadå, det här var coolt. Det här kan vi snacka tajta byxor dock alltså. De här är ju så jävla tajta alltså. Men det ska sitta upp lite när man kör hoj. Liksom. Ja, jo. Du vet ju de alltså det här stället man har när man det kör är liksom... hoj. Exakt. Det är också en just det. Det är vaddade så att det är liksom du kan ramla med den där. De är också stretchiga liksom. Ah, man kan ju ändå kliva av och på hojen. Vadå det här? Jag tycker det passar i det här. Men jag känner mig väldigt mycket som en spindeltarsan nu. Jag tycker det är jävligt nice. Det framhäver ju dina tatueringar på ett bra sätt också. Dina tatueringar passar som fan. De sticker ut bra mot en vit tröja liksom. Jag har fan aldrig vit t-shirt på mig. Det borde du ha alltså. Ja, det passar med det framhäver liksom på ett bra sätt. Pjuxen skulle jag säga är jävligt snygga. Ja, de var fan snygga. Nej, men de gillade jag faktiskt. Alltså jag gillar hur det ser ut. Mm. Men alltså än en gång så alltså det är alldeles för tight allting. Men alltså jag skulle ändå säga att det är ändå en så här nice aesthetic liksom. Ja, faktiskt. Jag skulle säga 10 av 10 alltså när det gäller outfiten. Mm. Du har garanterat lyckats alltså fånga de känslor kring outfiten. Mm. Ja, absolut. Tuff, alltså det är verkligen en tuff outfit. Ja. Stenhård alltså. Ja. Jag är ju inte alltså jag kan inte leva upp till den här liksom. Man måste ju vara någon som bara röker en jävla alltså ofiltrerade vet du, John Silver. och kör alltså hoj egentligen liksom. Men problemet är att det är så fucking tight så att jag håller på att dö liksom. Men jag måste ändå ge typ Jonas en 8 för det. En 8 för nice aesthetic liksom. Faktiskt. Det tycker jag. Så det var bra jobbat. Och för att de här glider in sådär alltså. Hoppas av sin hoj och sen glider fram till en brud sådär. Jag kommer in på någon jävla alltså, saloon liksom. Och bara tar en stor pilsner som jag sveper i ett drag. Så slår han den snubben rakt på fruta liksom. Så säger han shut the fuck up, where's my girlfriend? Och bara alltså, ta min cig och kasta den så här och så blir det någon slags explosion. Då jävlar. Shut the fuck up. Where's my girlfriend? Okej, det här är någon typ av outfit som jag... Jonsson hade ju någon söder outfit med mig förut. Och jag tänker att jag tagit ett steg längre, så det här är ännu mer söder. Slash hipster, slash softar outfit. Okay. Det här kan bli speciellt, jag har ingen aning hur det här kommer se ut. Men jag tror det kommer se nice ut. Så Jonsson, welcome in!
Wow, det där ser ju väldigt fan intressant ut. Ja, jävlar. Det är ju inte riktigt vad man sjuka har. Sjuka dungarees bara. Ja, men jag tycker det ser jävligt soft ut alltså. Ja, det är, också, det, ja, det är soft det här faktiskt. Man skulle kunna vara på en ODZ-spelning med det här också. Alltså. Ja, men man skulle också kunna... Jobba på en farm. Ja, men typ. Så, eller såhär måla eller något. Liksom. Ja, exakt. Ja, något sorts yrke. Ja. Ja, det är lite farm. Men jag tycker sådana här byxor är soft alltså, faktiskt. Ja, de är roliga. Ja. De är assköna. Det är så, alltså, bara, det är som en alltså, lång blöja bara. Så man är assköna fan. Jag trivs ju alltså väldigt mycket bättre i den här outfiten. Ja, det är kanske hatten som är lite out of my comfort zone liksom. Och byxorna tyckte jag var assgrymma faktiskt. Ja. Mm. De var assoft. De var soft. Ja, verkligen. De kan man ju alltså verkligen softa runt med på sommaren liksom. Ja, garanterat. Och bara... Alltså man kan ju vara helt naken under också om man vill det. Ja. Alltså. Fan, vad ska jag säga? Ja, men jag måste säga, det här är fan... Det här är 9 av 10 alltså. Oh, faktiskt. Ja, det här är fan 9 av 10. Mm. Och nu, alltså Kulan han hamnade ju väldigt mycket på efterkälken på sin första outfit. Nej, vi 3. Men ja, det här trivs jag väldigt bra i. Vad tycker Jonas då? Ja, vad tycker Jonas? Jag tycker att det är en väldigt cool outfit. Alltså, måste ja. Säga. Jag tycker passar på Jonsson. Mm. Ja, verkligen. Jag undrar hur fan det hade sett ut på någon av oss. För jävligt antagligen. Ja, nej men... God jobb. Applåd. God jobb. Very good job. Good. Nästa outfit. Ja, okej. Okay. Jag hoppar in igen då. Ja, hoppa in. Hej. Hej. Nu är det dags för min outfit igen. Och ja, det här är en specialare som brukar dyka upp så här dags på året. Okej. Okay. Det är nämligen så att den här outfiten, det är en stekare. En stekare? Ja, exakt. Åh, jävlar. Det här är någonting som finns runt om i världen. Liksom. Ja. Folk som spenderar väldigt mycket pengar på framförallt champagne, ostron och räkor. Okej. Okay. Så att ja, den här outfiten bygger mycket på det. Så om Jonsson skulle vinna på lotto imorgon, då har han någonting att kliva ut i världen med. Alltså okay. En outfit som han inte behöver tänka för. Han kan bara ta på sig. Ja, då har han redan allt han behöver. Exakt. Okej. Okay. Jonsson, välkommen in. Wow! Ja, jäklar. Måste jag så här liksom? Ja, där har vi vasken nalle. Kolla. Jag tycker det är fint, eller? Tycker inte du det? Alltså jag tycker det är aslöket att ha såna alltså shorts och sen instoppat. Det är mitt kryptonit. Ja. Instoppat skjorta med, om du hade haft en öpp ute kanske hade du rockat med. Man ser slisk ut, eller tycker du? Jo, det tycker jag. Så att du har ju lyckats med outfiten. Det måste jag säga att du har. Där har vi mina. Ja, exakt. Och sen något slicka på ett ostron, Jonsson. Ja, okej. Alltså. Är det en rosa raffeskjorta jag ser? Det, ja, och ett par, alltså i dock en helt annan nyans. Rosa shorts. Är det rosa shorts? Ja, ja. Och det är det, alltså, det är det snuskigaste jag någonsin har sett. Alltså. Verkligen. Också att det är en mismatch liksom. Men alltså, jag måste säga, om jag skulle ut och, alltså, ska jag ut och segla eller ska jag ut och alltså, spruta champagne på... Ja, vart fan man gör det, alltså på någon större plans krog liksom. Då är det här, alltså det är the way to go. De här skorna också. De här skorna, det är ju såna här seglar, tror jag, eller? Men de måste det är loafers ju. Ja, det är loafers, men de måste vara sköna, eller? Ja, de är ganska sköna. Alltså man slider bara in, det är som ett par tofflor fast med en baklucka liksom. Alltså för typ 10 år sedan, då var ju det här, alltså... Alla såg det här var ju, alla hade ju de här florenskjortor på sig, back in the days liksom. Ja, när vi växte upp, då såg det ju människor ut såhär. Ja, men alltså rosa Jonas, fy fan! Så jävla snuska, rosa shorts också. Det är riktigt grisigt alltså. Men det är ju å andra sätt, det kan inte bli mer stekigt på något sätt än det här. Vad ska jag säga då? Ni kan ju ge er någon slags rating också först. Ja. Alltså jag ska ge noll alltså. Nej, jag säger inte noll, eller jo jag säger noll, det är inte så mycket högre än noll alltså. Nej. Du kanske får en, men det är jag tycker det som Jonsson säger, det är dead meme det här alltså. Man har sett det, jag har sett det för mycket och jag blir irriterad när jag ser det här. Ja. Så därför får den en 3. Man blir provocerad. Jag blir provocerad. Men det är exakt det som är meningen. Ja, exakt. Så därför har du lyckats. 10. Ja. Nej, jag vet inte. Alltså, jag menar, jag måste ju ändå... Om jag ska bedöma det bara utifrån mig själv, liksom, då måste jag ju säga att alltså, det är fan... Det här är ju 1. Det här är ju under all kritik. Alltså, just grejen att hade det varit några andra färger, så då hade det ändå kunnat...
Alltså du har utifrån så, men fan alltså, det här är så jävla snuskigt. Då har vi egentligen rappat hela, ja, hela kalaset. Och vi har fått vår första en poäng här. Ja. Oh, spännande. Ja. Ja. Tack till Enneli Mann än en gång som har valt att sponsra den här videon och ja, göra det här med oss. Det är ja, synroligt. Så vi hoppas, nu finns inga mer från RMM. Men det finns mer människor, ungefär 7 miljarder människor i världen. Så att vi kan fortsätta. Ja, exakt. 7 miljarder avsnitt. Jo, om ni vill det så kan vi, vad heter det, styla varenda människa i hela världen. Exakt. Ni som kollar nu har också möjlighet att gå in på deras hemsida och få användning för den rabattkoden som vi har. Och det är RMM20. Vi får 20% rabatt helt enkelt. Precis. Så att ni som känner för att shoppa, gå in på deras hemsida och använd vår kod. Så går ni liksom därifrån med 20% mer pengar. Ja. Hoppas att ni tycker att kolla på oss, så ses vi i nästa avsnitt. Tradaloo.